Välkomna till ett lite annorlunda avsnitt eller video på kanalen. Det ni ser framför er nu är en av två delar i det här avsnittet, och har ni sett thumbnailen så vet ni nog vad den andra delen är. Som ni redan vet, eller som ni troligtvis vet, så går Messis kontrakt ut i sommar 2021. Jag vet att Kalmar FF letar efter en rutinerad offensiv spelare, samtidigt som Rydström är ny. Jag tänkte, hade inte Messi passat ganska bra i Kalmar FF? Och är inte Rydström lite lik Pep Guardiola? Så det jag har gjort är att Guardiola har tagit över Kalmar FF, samt att Messi har signat för Kalmar FF. Och för att han inte ska ruinera hela laget med sin lön, så har jag sänkt den till 43 000 kronor i månaden. Och han har ett kontrakt till 2030. Alltså om 9 år går hans kontrakt ut. Och han kommer lämna klubben i slut på kontraktet, vilket gör att inga andra lag kan värva honom. Så han är fast i Kalmar FF till slutet av sitt kontrakt. Och Pep Guardiola har kontrakt i 5 år. För det var det längsta man kunde ge till managers. Och då är ju frågan, kan Guardiola och Messi, precis som i Barcelona, då hade de lite bättre spelare än Erik Israelsson och Romario. Men kan Pep Guardiola och Messi ta hem allsvenskan med Kalmar FF? För annars känns det väldigt, väldigt deprimerande för mig som Kalmar FF-supporter om inte ens Messi och Guardiola kan ta hem titeln. Ja, i alla fall, det här blir lite galet. Det här blir lite annorlunda på kanalen. Och kommentera och gilla om ni vill se mer av sånt här. Och kom gärna med förslag på vad ni skulle vilja se. Jag har lite olika idéer också som vi skulle kunna utföra. Vi kommer gå 3 år in i framtiden. Vi kommer gå framåt ett halvår i taget, så att det kommer bli 6 stopp i det här avsnittet. Så låt mig simulera 6 månader fram i tiden och se hur det går. Ja, ett halvår har gått, det är sommaruppehåll och det är dags att kolla för första gången hur det har gått för Messi och Guardiola i Kalmar FF. Kommentera hur ni tror det har gått. Jag har kollat lite och det är överlag positivt, måste jag ändå säga. Vi kan gå in först och kolla på allsvenskan. Kalmar FF placerar sig på en 8:e plats efter 12 spelade matcher. Messi har gjort 8 mål, ett snittbetyg på 8,13, vilket är insane. Och matchen spelar 7 gånger på 12 matcher. Om vi går in och kollar mer noga på Kalmar, så de började väldigt dåligt. Och det kan väl vara lite ovana över att spela Pep Guardiolas taktiker. De vann med 2-0 vid Sirius. Messi gjorde 2 mål. 3-1 över Häcken. Messi gjorde även där 2 mål. Och Nils Fröling gjorde också mål. Om man kollar till exempel på matchen mot Helsingborg, där de fick stryk med 1-2. Messi gjorde inget mål, men han fick ändå ett snittbetyg på 8,5, vilket är insane. Slutet nu har varit väldigt bra. 2-2 mot Malmö, vilket är ett respektabelt resultat. De ledde faktiskt med 2-1. 1-0 mot Göteborg. 1-0 mot AIK. Och 2-0 mot Falkenberg. Messi gjorde mål i den matchen. Annars var det Edvin Krona faktiskt som gjorde båda målen. Mot Göteborg och AIK. De spelar en 4-3-3, inte så jätteförvånande. Messi spelar ute på högerkanten. Och de har inte värvat in några spelare. De har sålt Herrem och Jaja. Brasilianen som, ja, verkar inte vara så jättebra. Men får vara det för detta stoppet. Nu kommer jag simulera fram till slutet av säsongen. Kommer Kalmar FF lyckas ta sig upp högre i tabellen, eller kommer de sjunka? Är deras bra form ett tecken på liksom utvecklingen? Och även intressant inför nästa säsong, vilka kommer Pep Guardiola värva? Kommer han kunna dra till sig bättre spelare än vad Kalmar FF egentligen skulle? Så vi syns i slutet av säsongen. Right, nu är det slut på första säsongen och vi ska kolla in var Kalmar hamnade. De hamnade faktiskt på 7:e plats. Messi gjorde bara 13 mål, vilket känns ganska otroligt. Men han har ett snittbetyg på 8,03. Matchen spelade blev han 10 matcher. Och om man faktiskt går in och kollar på Messi, så spelade han bara 23 matcher. Han har inte varit skadad förrän han var skadad senast enligt fotbollmanager 2013, vilket känns ganska otroligt. Men alltså, han inte varit skadad och han har bara spelat. Jag undrar om det är att han har varit på landslagsuppdrag med Argentina och något liknande åt det hållet. Kollar man på Kalmar FFs form så har de varit ganska bra faktiskt.
Inte jättemycket förluster, ganska mycket vinster. De kommer ju till, det glömde jag visa, de kommer ju till semifinal i Svenska Cupen. Vilket är ganska okej också. Men en helt okej säsong. Om man kollar här, spelade Messi. Nej, det kan vara att här i juli. Att det var någon Copa Libertadores eller vad det heter. Något EM borta i Sydamerika. Och att Messi av den anledningen inte spelade. Nej, han var inte med på några av de här matcherna. Men oavsett så Pep Guardiola är tränare fortfarande. Messi är vicekapten och de kom ju högre än vad de förväntades göra. Så det är väl en positiv säsong. Vi kommer nu hoppa till mitten av nästa säsong. Det kommer bli kul att se om Kalmar FF gör några värvningar. Vi kan se att de har sålt väldigt mycket. De har sålt för nästan 1 miljon kronor. Och köpt in en snubbe från Ljungskile. En 23-årig dansk, Andreas Murebäck. Ser väl inte ut som någon superspelare, men för 250 000 så värvar honom. Och han är värd 1 miljon nu, så att han har faktiskt spelat bra för dem. Men vi hoppar ett halvår framåt i tiden igen, så ser vi vad Kalmar FF och Pep med Messi är för någonstans. Och halvvägs in i säsong 2 så kan vi se att Kalmar FF ligger kvar här i ungefär samma position. Bästa målskytten i ligan, inte Messi, men bäst snittbetyg. Ligger, har gjort lite fler assist den här gången. Flest man of the match, men han ser inte lika bra ut. Kollar vi Kalmar FF som de är, så är han nu kapten i laget. Fortfarande ute på kanten. De har värvat in Ali Josef som ser ut som en väldigt fin spelare faktiskt. Och det måste ju vara, nej, de har lånat in honom. Okej. Men fortfarande 4-3-3. De har sålt väldigt mycket spelare, vet jag. Yahya Kalli är där på lån från Göteborg, så det verkar vara mycket lån de har tagit in. Egentligen bara lån, jag vet ju att Kalmars ekonomi är som den är. Kollar vi säsongen, alltså inför säsongen, så var det Andreas Murbeck som de värvade in. Han har gjort det väldigt bra, 7,2 på 6 matcher. Värd 1,4 miljoner nu. Johan Brannefalk, värd 1,1. De värvade honom gratis. Också en bra värvning. Och Erik Lindeblom har de också värvat in, men han är i reservlaget 21 år. Ja, det är inte mycket mer att titta på här. Vi kommer gå till slutet av den säsongen. Hade det inte gått bättre än 8-7 och så, så inför sista säsongen tänker jag att vi boostar deras budget något ofantligt. Och se om då om de kan vinna ligan. Så syns vi i slutet av säsongen. Ja, jag glömde ju visa hur deras form har varit i början av säsongen. De var i en otroligt dålig period i maj faktiskt. När de förlorade 5 matcher i rad. Det var 8 matcher med bara en poäng. De började väldigt starkt och sen har de kommit starkt tillbaka. Undrar om det kan bero på att Messi inte var med här. Ja, där spelade han. Där blev han skadad lite, såg det ut som. Där skadade han, men han spelade inte bra i de här matcherna. Eller, han spelade ju bäst i laget, men i Messi standard 6,6. Så att Messi har varit lite småskadad i den här perioden. Och det kan ju vara anledningen till att det gått lite knackigare. Kollar man här tidigt, Ali Josef och Messi, Edvin Krona och Isak Magnusson, Isak Jansson. Ah, men Messi gör inte lika mycket mål. Han måste ha gjort några mål nu i slutet. Lionel Messi 2 mål mot Helsingborg. Sen 1 mot Häcken. Inget mot Jönköping. Och inget mot Sirius. Så att ja, Messi dominerar. Ja, han dominerar ju såklart. Han är ju bäst i ligan. Men kanske inte så övertygande som man skulle kanske kunna tro. Nu hoppar vi till slutet av den här säsongen. Då är vi tillbaka i slutet av säsong nummer 2. Låt oss kolla in hur det har gått för Kalmar FF i Allsvenskan och för Lionel Messi. En sjätte plats i ligan. Och jag minns inte riktigt var de kom förra säsongen, men jag tror de kom 7. Så sjätte plats är ju en förbättring. Men det är som Kalmar FF-supporter känns det ju lite deprimerande att vi inte ens kan vinna ligan med Pep Guardiola och Messi. Inte ens komma topp 3 typ. Men Messi vinner inte skytteligan, utan det är Jakob Bergström som tar den platsen framför Messi. Aningen chockerande. Messi får 14 mål på hur många matcher? 30 matcher, men 10 assist jämfört med 3 assist förra säsongen. Så rent statistiskt sett så tycker jag Messi ändå har förbättrat sig. Han har lite sämre match rating, men han tillför mer mål och assist tillsammans. Om man kollar Kalmar FF och övergångar, så har de lånat in 2 till. Och Thomas Strannegård är ju definitivt en spelare som man känner igen från AIK. Vi kan väl gå in och kolla lite hur det har gått för honom. Spelat 7 matcher, nästan ett snittbetyg på 7,0. Helt okej. Och Arion Sadiko från Varberg Boys har också kommit in på lån. Inte gjort det jättebra. Ut
det är mycket spelare hela tiden. Al Holmström, Rafinha. Och ja, nu inför den sista säsongen, eftersom att jag ser inte något jättebra improvement. Alltså det är ju lite, men för att vara Pep Guardiola liksom. Så det är vad jag kommer göra nu inför nästa säsong. Jag vet inte hur det här kommer funka, men vi kommer gå in, lägger dit en involverad rikeman, samtidigt som vi ökar kontobalansen något ofantligt. Vi kan väl öka till 1 miljard. Så det blir 9 nollor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jag tror jag räknade fel. Eller rätt. Och övergångsbudgeten kommer också vara, enligt denna så har de just nu 10 miljoner. Vi kan väl ge dem 500 miljoner. Och se om de kan göra någonting i ligan. Kan de inte vinna, ändrades det? Nej, testa igen. Det kan inte funka, I don't know. 1, 2, 3, 4, 5, 6 är 5 miljoner. Och sen gör vi 2 till, tror jag. 500, 3, det här kommer jag klippa bort. Så, nu har vi gett dem en ganska fet. Och sen kan vi väl öka på deras lönebudget. Just nu är den på 1, 2, 3, 4, 5, 6, va? För 2 miljoner. Så vi ökar upp den till 10 miljoner. Nu tror jag det är 10 miljoner. Och så får vi se om Kalmar FF med den här nya rikemansägaren skulle kunna. Jag vet inte hur det kommer funka med financial fair play riktigt. Det kanske inte ens kommer funka. De kanske blir till och med att de kanske går emot några regler och blir kvalificera sig för allt. Men vi hoppar in till tredje säsongen, halvvägs in i säsongen, och så ser vi mot några värvningar, vilka som spelar, hur det går och om Kalmar FF kan vinna titeln. För annars känns det väldigt deprimerande som Kalmar FF-supporter. Okej, dags för att se hur det har gått för Kalmar FF när de faktiskt har pengar att spendera. Kan de vinna? Inte vad jag förväntade mig. Så Kalmar FF ligger på en 13:e plats. Med 18 poäng, eller på en sjätte plats efter 13 spelade omgångar. Messi bara med ett snittbetyg på 7,53 om vi går in på honom. Alltså hans fysik har ju börjat, han är ju 36, kommer nog pensionera sig ganska snart. Men jag förväntar mig ändå mer av Messi. Bara 2 mål, en assist på 12 matcher. Han har verkligen gått ner sig inför säsongen. Om vi går in och kollar på Kalmas program. Så, ja, det ser inte jätte lovande ut kan man ju inte säga. Om vi kollar, är Pep fortfarande tränare? Det är han. Om vi kollar på övergångshistoriken så har de faktiskt varit ganska aktiva. Värvet för 50 miljoner. Dennis Kolander kom in för 16 miljoner. En 21-årig svensk talang. Hårt arbetande mittfältare, borde vara bra för dem. Rasmus Kronvall kom in från Varberg Boys. Erik Karl, stor talang från AIK vet jag. Har jag sett folk rave om på Twitter. Han har faktiskt varit bra för dem. Sen Fredrik Hammar från Brentford har också kommit in för 7,5 miljoner. Noah Sonko Sundberg har kommit in från Norrköping. Och sen Fredrik Holst och Sugita. Hans stats borde ju vara bättre på spelet tycker jag. Helsike vilken säsong han gjorde för Sirius. Och även Samuel Kron. Men de lyckas ändå inte ta sig förbi sjätteplatsen. Vi simulerar väl till slutet av den här säsongen. Vilket kommer vara sista simuleringen i detta avsnittet. Vill ni se mer, att vi lägger till någon annan spelare, typ Mbappé i Kalmar FF, och fortsätter och försöker få dem att vinna ligan, så kommentera det. Men vi drar till slutet av säsongen och se om de kan förbättra sin position lite. Ni ser ju, ekonomin är ju rik så in i helsike. Så syns det än. Så nu blir det spännande att se om Kalmar FF har lyckats. Efter 3 år med Messi och Pep plus, och ett av de åren med oändligt med pengar, kan Kalmar FF komma topp 5? Let's see. Nej, det kan de inte, för de ligger fortfarande på sjätte platsen. Messi varken mest assist eller mål, bäst snittbetyg i ligan, men Kalmar FF kommer ändå på en sjätte plats, vilket är en besvikelse. 30 spelade matcher, 11 vinster, 9 oavgjorda och 10 förluster. 42 poäng, relativt ganska nära topp 4 i alla fall, topp 4. Men nej, det är inte bra nog. Har de gjort några värvningar? Pep Guardiola är där fortfarande såklart, och Messi. Värvningar. Erik Smith har de tagit in från Westerloo. Han spelade i Norrköping när de tog SM-guld, tror jag. Erik Smith värvade honom för 47 miljoner, och det känns ju aningen slösaktigt måste jag ändå säga. Men det är den transfer de har gjort.
ut. Har Edvin Krona gått till Elfsborg? Inga andra riktigt noterbara. Men ja, det är väl så att Kalmar FF är inte tillräckligt bra. Det är fortfarande att de har ju förbättrat sig än vad de gör i verkligheten. Men med Messi och Pep Guardiola så hade jag nog förväntat mig lite mer. Det skulle vara spännande att gå 3 år till. Men det kommer jag inte göra detta avsnittet. Vill ni se att jag eventuellt lägger till någon spelare, kanske Mbappé eller någonting, och se vad som krävs för att Kalmar FF ska vinna SM-guld, så kommentera och gilla, så får vi se om det finns intresse. Men tack för att ni tittat på det här lilla experimentet. Är det något annat experiment ni också vill se, så kommentera, så kommer jag eventuellt göra det. Tack för att ni har tittat en gång, som sagt. Ha det bra, så hörs vi nästa gång. Tack för mig.